shit. Vad fan? Vad fan vill du? Det är jag, hej! Claudio! Jag behöver lite grejer! Vad har du grejerna? Jag frågar inte en gång till. Din tid som dealer här är slut. Vi tar över. Du visar ett fula face här i byn. Jag kommer att skära kuken. Här är du, fitta!